Jag måste få en ny tid. Var det därför du kom? Är det säkert det? Ja. Varför ringde du inte bara då? Nej, jag tänkte att det vore bäst att liksom... Ja. Ja, men så att du vet. Nej, du får nog berätta för mig. Jag säger det så här. Okej, du har alltså fått förhinder, det du menar? Precis. Det är med jobbet som jag inte kan hoppa. Du kan inte hoppa? Nej, ett möte som är viktigt. Ja. Okej. Ja, men då gör vi så här att vi flyttar fram det här datumet lite. Vi ser vilken tid passar dig bättre då. Nej, det spelar ingen roll. Lite senare fram. Då är en sak jag måste fråga dig om, Anna. Har du tänkt igenom det här? Att flytta det? Nej, jag menar att genomföra det här. Jo. Som jag sa tidigare så tycker jag att det är viktigt att du får prata igenom det här med någon. Jag menar, det här beslutet är ju helt och hållet ditt. Men ibland så kan det vara svårt att veta vad man vill. Och då kan det vara bra att resonera och lufta sina tankar med någon som man känner att man litar på och kan anförtro sig till. Har du gjort det? Typ. Okej, vad säger din sambo om det här då? Nej, han tycker väl att det är bra. Eller är det rätt? Eller vad man ska säga. Väl. Snälla, jag är fullständigt galen av det här alltså. Vad blir du galen av nu, Anna? Men det här snacket, vad blir du galen av nu då, Anna? Som om jag vore utvecklingsstörd. Men nu är du jättearg. Nej, jag är inte jättearg. Det verkar ju som att du fortfarande verkar väldigt osäker på om du vill genomföra den här aborten. Är det så? Jag vet inte. Jag tycker vi gör så här, att du lovar mig att prata med någon som du känner att du kan anförtro dig till. Och sen kommer du tillbaka till mig och så utgår vi ifrån det. Vad säger du om det? Eller så gör vi så att du pratar med någon av våra kuratorer som verkligen... Ja, det är bra. Tack. Anna, du vet att du kan inte vänta med det här för länge. Jag vet det. Okej.